Cash. Och är på 12 kronor. Stopp. 12 kronor. 12 kronor. Stopp. Kliar huvudet som fan. Är du på sin sejl här? För er som har Prime Gaming. Här på er som har Prime Gaming. Twitch Prime. Och här också. Prime Gaming. Rea. Prime Gaming Rea. Jag vill inte vara med. Säg mig då. Säg mig. Fan, kliar hela ansiktet. Stor. Kliar. Säg på människor. Säg på karaktärerna. Säg på djurfri. Säg på... En till aircraft trailer. Sail på Fenway. Sail på Aqua. Sail på Torrentrimo. Den har jag. Stopp. Så här. Visst har jag på Torrentrimo. Visst har jag tödlig nivå. Stopp. Och sen... spinna like a wheel. Ska jag se svenska och spela. Three card poker. Här är veckans Lucky Me Wheel. Är den här... Ja. Vad är den? Veckans Lucky Me Wheel är... Den här bilen. Tokstånd. Veckans Lucky Wheel bil är den här. Drift Joe Smith. Veckans Lucky Wheel bil är Drift Joe Smith. Den har jag redan. Den har jag redan. Men jag behöver inte vinna den. Jag spela... Ja, visst är det. Skips. Stånd. Skips, stånd. Ska jag ha free card poker? Stånd. Ta, fuck it. Stånd. Stånd. Har jag turning on? Jag ska kolla här. Måste man kolla. Va? Objektiv och vid. Fan. Fan vad är det här? White one. Fuel. Hoodie. Okay. Nästa. Bort. Bort.
Jag tror jag har. Hello, this is Pegasus Lifestyle Management. How can I help? Där äger redan Törnimo. Call again. Goodbye. Ståndigt. Jag äger redan Törnimo. Törnimo. Jag ska spela free card poker. Och det är ingen tjej här. Stånd tjej. Ingen tjej. Näsan kliar. Fan. Mjuka. Kolla godisbilar. Färg. Stånd. Vad är klärna? Stånd. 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 Jag kör bara. Nej. Ja. Vad lägger på? Som här. Det är minimum bara. Stopp. Vad är det? Kola godisbilar. Kola godis. Färre bilar. Stopp. Färre kola. Kola. Bort stånd. Ha! Vad kör? Väldigt sött. Bara kör lite här.
Kör på bara. Jag chansar och kör. Greta till mig! Greta till mig! Det är mest. Ben. Bara lägger på kring. Bara lägger på. Rumpan lägger ut. Stummet. Ja. Vi kör enkel och färdflaskiga hela stan. Vi bara kör enkel och färdflaskiga hela stan. Stummet. Kom igen. Yay! Kom igen. Stum. Bara kör på. Vad kör på bara? Står mitt kör nu. Vad kör? Gambling. Vad betar? Nej! Par i sex år. Stopp. Jag kommer med hårda. Odisarna kommer med hårda. Jag kommer med hårda. Jag kommer med. Gud,
kläder, vi kan påse. Påse, gud. Vi kan påse. Vi kan påse här. Stopp. Vatten. Va? Vad har jag på det? Då kan jag lägga också. Då kan jag lägga på en viss av. Så jag ökar det. 70. Jag ökar 70, va? Jag vann där. Gör fel. Stopp. Ja, det var en flash. Det kan jag gå. Det spelar bra. Parator, kör vi på.
Jo. Ja, kungen. Knäckskungen. Nu hör han också. Han har ju högre par. Han har ju högre. Par. Han hade högre par än mig. Skulle han vinna? Han ska ju vinna då. Han vinner då. Han hade högre par än mig. Ska han vinna? I play wager. Chansar. Oj då. Ja, stånd. Ökar det 150. Plock. Plock. Rumpor ökar. Rumpor ökar. Rumpa. Queen highs. Har queen highs eller vad? Aj! Stånd. Det är det här. Ta det. Sånt kul. Kul. Jag kan ju 200. Stånd upp. Kul. 200. Jag har 43,5k visningar på min här. Ja! På... Vad heter det? TikTok. Den här videon där jag sminkade mig, jag gjorde liksom glad påsk. Den videon har jag gjort. Alltså. Vad hade jag då? Vad sa jag då? Såna... Jag glömde bort direkt vad jag sa. Ja. Du kan chansa på den här. Nej! Gå på kuken.
Ja. Jag ökar igen då. Ökstånd. Jag har S. Står S så. Jag har S. S. Så det är S. Det är så här. Check that one. Queen high. Ooh, two. Kan vi ge chansar? Dick slår kul. Stor. Stor. Ska jag 400 ha? 400. 400 så. Queen high. Skott. Ja, stopp. Lång stoppare. Stopp. Stopp, rumpa. Hold on. King high. Stomp. Kom igen nu. Jag har 10 där och 9, 8.
Så jeg har det. Tokstånd og sånt. Pitten kommer du. Jeg har stående her og sånn der. Hva gjør jeg? Hun er der. Stående. Hva gjør jeg? Ligger det. Kukken. Kukken. Hva gjør jeg? Chanser. Hey! Jeg må se en sjans her, ja. Nei, Gud. Jeg legger på. Stånd. Ah, fuck. Lunkstål. Jeg skjønker det hundre. Yes. Ah. Tok sånn. Ah, par i tre, hva tenker du? Øker det sånn litt. Øker det litt. Wow! Tris! Tris i tre år. Fri og gang. Det kommer det! Hva skal jeg ha? Lagt mer da. Tokstånd, sier jeg. Kukken.
ståndet. Table games, slot machines, and the premier race book. There's always something to get into and stone store money. And the dealer wins this one. I found a salt. Ticket. You wanna go again? Give me a piece of that. Pitch and stuff. Let's get those bets in. Okay, stone it. Okay. Time for bets, please. Robok. King high. Play it, but... Ooh! Ooh! Tombstone. Voilà. Stop the song. Okay. Femme the song. Stop it. Sorry. Tombstone. Max the ball. Chancer. Stomp. Chancer winner. Ah! Vad höger. Vad höger. 6 för 7, annars på 3. Chansning. Chansar. Chansar. Par tre år. Oh. Tur. Max, a
Ja, och jag glömmer bort det här. Ja, så det har ju fyra år sedan. Stånskriva. Så det är jag har mer tittare och följare på TikTok än på YouTube. Konstigt nog. Och på Snapchat har jag över 1 miljon följare. Det där spelar. King High. Stånd, säger jag.
klar chans här. Oj. Och stå här i Sverige. Annars kvinnan. Avstånd. Jag dricker apelsinjuice. Sår på. Läpparna svinner. Stånd, små sår. Men YouTube gillar inte att man lägger upp TikTok-videos. Det är musik på det copyright-strikat. Stånd. På Snapchat fick jag över 100 000 visningar på det förut. Jag har faktiskt tappat YouTube för det. Konstigt nog. Jag lägger väl upp för mycket spel. Sånt spel. Stånd. Blåståndskuk. Ståndet. Jaha. Big win här då. Stånd minst. Vinstrumpa. Jag kör. Chansen var den här högre. Fan! Tokstånd. Ja, det är det. Fan, vad är det som gav? Helvete, det är det som fan. Fitt skadar kukar. Daily Charge, hela fickan. Ta bort Daily Charge från GTA. Så det är på falskvaret. Ska man upp till kukklubba. Fötter, åh. Fötter. Chansar på fötter. Fötter å. Stånd fötter. Kukar. Kukar.
I know my best. Just nu sitter jag och spelar Three Card Poker på lite video. S och kung. Stånd. Stånd runt fick. En gång har fått. Bra hand. Trissen här. Fri och skärm. Då vet jag. Sånt ut. Bättre oss. Mättlöshet. Ta en spelpaus efter det här. Lägger man vidare en stund. Stort trött. Stort trött. Ja, nu hörde jag knäckt mig. Ejsajkuk. Jag får några vettiga saker. Stånd. Stånd. Jag får några vettiga saker. Bara små vinster. Små vinster. Avsluta den här videon med den här vinsten här. Avsluta den här vinsten. Det är väl en bag.